En fullspäckad vecka. Vi har 10 år bröllopsdag. Varför går det så konstigt? Han har med sig lite tårta här. Till vem? Olivia. Ja, hon ska få smaka på tårtan. Ja. Jag förstår inte det här med män och fälgar. Jämställd. Alltså, vi har inte varit så jämställda i klass. Jo, då har vi inte varit. Jag ber om ursäkt. Jag vill tacka allt. Sverige är bra. Åh, mm. Fint. Here is everyone. Välkomna till en ny vlogg och ni slängs rakt in i måndagen. Och en fullspäckad vecka tänkte jag säga. William fyller år, vi har 10 år bröllopsdag. Det är studiedag, heter det studiedag? Ja, det heter det nog. På förskolan idag. Så Ludvig ska följa med mig till jobbet. Det är fullt ös med att ta fram nya produkter. Jag vet inte, det regnar också. Kanske borde ha ett paraply med mig. However, ni får helt enkelt följa med på min vecka. Välkomna! Ingen till människor. Nya människor är ditt jobb, mamma. Är det ingen människor på mammas jobb? Jo. Är det det? Ja. Ja. Ludvig! Varför går det så konstigt? Okej, födelsedag. Villa ska följa med mig till jobbet. Vi kommer typ hinna jobba i 2 timmar innan vi ska på födelsedagslunch. Wow! Hur många år fyller du, Villa? 12. 12 år. Stor kille. Han har med sig lite tårta här. Till vem? Olivia. Ja, hon ska få smaka på tårtan. Prinsesstårta. Ja, let's go to work. Okej, vi har jobbat i några timmar. Och alltså, vi har så jäkla mycket att göra, du William. Ja. William köttade verkligen, alltså han är så duktig. Bästa William. Nu ringde Niklas, han var arg, han bara, nu skulle vi äta lunch. Jag bara, nu. Så nu ska vi springa. Oh. Hej! Jag springer här. Vad ska vi äta då? Thaisilk. Yay! Och closed. Let's go. Vad sa du? Berätta igen. Och du kommer till simhallen. Ja, du kommer inte för sent så att jag inte kommer för sent till mitt möte. Ja, det hände. Nej. Ja. Det är väldigt så att jag kommer för sent. Nej, sånt där kan det vara så. Ja, men det var det här och det och ja, idag nu, lär lunchen. Harry, han bara, nu skulle vi äta lunch. Jag bara, nu. Nu ska vi åka tillbaka till jobbet, jag och William. Bineke. Ja. Var försiktig med fälgar och sånt. Sätter du på parkeringen här, eller? Ja. Stäng av den om typ en minut. Ja, var försiktig med fälgar och sånt, okej. Okay. Med fälgar. Ja. Jag ska skrapa dem. Har de blivit arg då? Ja. Förstår inte det här med män och fälgar. Nu är vi i... Var är vi? Vi är på väg upp till Stockholm. Vi har 10-årsdag idag. Alltså för 10 år sedan gifte vi oss idag. Så sjukt. Vi gick upp tidigt för vi har bord på Rich. Klockan 11:30. Alltså egentligen hade vi bokat flyg. Vi skulle flyga upp men nu är det allt det här kaoset på Arlanda. Så ja, vi har ju ändå elbil så vi tänkte då kan vi lika väl ta bilen. Men vi gick upp tidigt idag bara för att liksom, vi ska hinna, vi ska checka in, man vill gärna så här byta om. Ja, ni vet. Just nu så ser ni en primer som jag har på mig. Den här kommer komma till jul hoppas jag. Jag ska putsa linsen lite. När vi började kolla på smink så det är sån stor research liksom, var, vilken leverantör ska man välja. Det är så mycket skillnad mellan leverantörer. Vi har hittat en riktigt bra leverantör i Kina och en riktigt bra leverantör i Italien. Så den här mascaran är från Italien. Vi vill ju helst liksom producera så nära som möjligt. Men ja, vissa grejer gör faktiskt Kina bättre och vi går alltid på liksom kvalitet för allt annat. Men den här mascaran gör Italien riktigt grym. Och även har vi fått ta fram läppstift då med Italien. Som också är
huka. Det är så här satin finish. Kina är också mycket lättare, för att där går alltid mycket snabbare. För så här, de har liksom sina råvaror. Här i Italien, här i Europa, så saknas det så mycket. För att de liksom köper också in från andra länder, eller länder, typ Kina då. Typ det här råmaterialet innan de liksom sätter ihop allting till en massa. Så att det gör att de väntar ju på Kina. Men att i Kina så har ju de allting direkt, så att de bara sätter ihop grejer. Eller också som vi gör i Sydkorea. Där har vi på att ta fram skincare just nu. Så här, C-vitamin serum, rengöring. De är också grymma. De har ju allt sitt material där. Medan då vi i Europa liksom får köpa in från olika ställen. Kommer också komma så hur som helst. Vi ska upp, vi är barnfria, mysa, äta på restaurang. Okay. Hur långt ska vi tanka? Ladda? Ja. En halvtimme, men jag tänkte inte göra så länge. Utan eftersom vi ska ladda det så kom så... Ja. Vi kan gå upp... Jag måste bara sätta på mascaran. Ja. Okay. Men vad skulle du säga då är våra bästa tips så länge jag sätter på mascara lite? Kring att hålla i 10 år? Att hitta på roliga saker, vara lyhörd, jämställd. Alltså, vi har inte varit så jämställda, Niklas. Jo, var fan, jag måste gå till. Gick du nu? Nu gick han. När vi träffades så var jag ju så ung, vilket gjorde att, alltså jag var ju liksom 20 år, jag hade liksom gått 1 år på högskolan men inte mer än så. Niklas han var liksom fullt upp i sin karriär, vilket gjorde att jag fick ju ta största ansvaret med William, alltså 100%. Niklas jobbade ju månad till torsdag i Stockholm varje vecka, så jag var ju hemma själv med William, så här, gravid, ogravid, alltså när William väl hade kommit, alltså jag var ju själv hela tiden. Så jag, och sen även med Filip tog också extremt, alltså jag var ju mammaledig, han har inte varit mammaledig någonting, inte med något barn har varit mammaledig. Under tiden jag var mammaledig med Ludvig så sa jag såhär, från och med nu så kommer vi fördela allting 50-50, för att vi vill inte ha mer än 3 barn, du har gjort din karriär nu, du är liksom 40 år nu, jag är 30, så nu vill jag verkligen satsa på min karriär. Så att nu får du steppa upp och ta mer ansvar. Och sen dess har han gjort det. Jag tror att det finns mer jämställda förhållanden än det förhållandet vi har haft. Sen måste man ju också kanske, som han sa då, kanske vara lyhörd att ja, men nu vill också min fru kanske göra karriär då. Då får ju jag stötta upp, vilket han gjorde då. Så att jag tror ändå att det är bra att liksom lyssna på vad partnern vill, så att man inte bara liksom går sin egen väg typ. Jag ska bara visa resultatet här. Jag har inte använt någon fransprayare nu. Jag har ju vårt eyelash serum som jag tar för långa fransar. Har ni inte köpt den, köp den direkt säger jag va. Applicera varje kväll i 3 månader. Det jag har hört är så här att någon säger så här: och jag använder den nu 1 månad, ser ingen skillnad. Och det är så här, fortsätt. Att när som helst kommer du säga puff och då kommer det se skillnad. Och sen har någon skrivit så här typ 2,5 månader efter bara, idag sa det puff. Jag fattar vad du menar. Och vi har ju med resultatgaranti. Så får man inte resultat på 3 månader så får man alla pengar tillbaka. Ser ni fransarna? Love it. Nej, jag kan sätta på andra mascara nu, måste skynda mig. Det är väldigt somrigt, eller hur? Ja. Nu är vi äntligen här. Bästa vinkeln, va? Vi får filma så. Ja. Dags för lite mat. Lunch. Okej, på hotellet. Gött att vara här. Ja. Ja. Och älskar såna här gammeldags hissar. Man bara... Hår är bagaget. Jag sa till Niklas så här, jag bara, jag är så trött på Sverige. För att man är typ utomlands. Italien, USA, Frankrike. Då checkar man in och så kan man typ så här, om man blir lite tidiga. Som var idag. Då lämnar man bagaget i ett baggage store. Så är vi idag. Och sen när du checkar in och bara, ah, ett bagage i baggage store, så sa att Niklas är så trött på Sverige att man inte ens kan bära upp bagaget i rummet. Kom in i baggage och hon bara, det är nog uppe på rummet. Ja. Jag ber om ursäkt, jag tar tillbaka allt, Sverige är bra. Mm. På riktigt nu, är man typ i USA, parkerar bilen utanför som vi gör nu. Då springer de ut och tar alla väskor, tar bilnyckeln, parkerar, alltså så här, man bara, åh fint. Here is a room. Fint. Nu ska
skulle vi göra oss i ordning för att gå på AB och sen gå på middag. God morgon. Igår, jag orkade inte ta med mig kameran ut till restaurangen, men alltså vi var på en så sjukt god restaurang. Vad var den hette? Aira? Aira, ja. Ja, alltså, jag rekommenderar. Så god. Det var typ 100 rätter kändes som. Men jag tror att det var en avsmakningsmeny och så fick man så här massa tusen olika så här, små bitar. Ja, det var så sjukt gott. Eller Niklas? Ja, jättebra. Så nu är det imorgon här. Den här människan liksom. Men ja. Så vi ska äta frukost där nere. Och sen kanske ta typ en promenad. Vi får se lite vad vi gör. Men härlig dag. Fredag idag med. Så dagen startar bra. Sitta ute. Hoppas att det finns en uteplats. Vi kan sitta ute. Mm. Det sjuka är att jag igår tappade en lins. Jag ser, men jag ser liksom inte 100. Så ena, alltså det är lite så det ena ögat. Så jag går så här. Det känns lite som att man är typ full när man ser. Det är lite så dimmigt typ. Jag berättade om att jag tappade min lins igår. Ska vi ta trappan? Eller ska vi inte pissa? Ja. Det var ledsamt för mig att tappa min lins. Jag tappade den när jag sov. Ja, nu kommer hissen. Ska vi ta hissen? Ja, går upp igen. Alltså, hur fin hiss.